Mi pueblo, de Esponjata Top Flight, con el gol, número 3, una de Pifalva, una y lleva. Con el gol, número 6, una de Antifa, Gustav Trube. Con el gol, número 3, una de 68, Tufole. Con el gol, Nummer 373, Ejan Jebeda! Och från Kungsbacka, nummer 98, Melke Nordlund! Vilken start från Kungsbacka-cyklisten, Melke Nordlund! Fitt jagad av Tore Schelin! Längre bak i det har vi ett helt gäng ängelholmare som kämpar och Mörsson ska komma på tredje plats. Det är supertajt! Det ser ut som att vi har Nordling kvar in i andra kurvan. Tätt fält av Tore Schelin! Kom igen nu grabbar och trampa före! Snyggt cyklat Ingen! Snyggt cyklat Kustad! Snyggt cyklat Olle! Vi är supergrymma! Kom igen och cykla på! Det går ut galet på så här! Så då går det ut som att vi har Melker Nordling från Kungsbacka som ligger på! De satsar in i kurvan, Tore Schelin kämpar på för att komma ikapp! Det är superfyrverkeri! Snyggt cyklat killar! Vilken tajt målgång! Supersnyggt! Kan vi få in Olle också? Mycket bra cyklat! Vi fortsätter!